se på tusan, vi har dragit söderut. Jag har haft ett jätteproblem med Sydhovens gård och det är att uppdragen härifrån dyker inte upp uppdragsloggen. Varje dag har man ju från att man börjar ta hand om fölet här nere kunnat gå fram till anslagstavlan där borta. Jag tror inte det går att klicka på den just nu. Nope. Och få uppdrag genom den. Så att man, som man ser dagliga uppdrag. Och man ser inte dem alls i uppdragsloggen. Därför har jag länge tänkt så här med rykten. Bara, men jag har gjort allting. När jag kom på mig var 17. Jag har ju inte gjort Sydhoven på jättelänge. Och jag är inte klar här nere. Så jag har liksom gått nästan ett år. Och glömt bort att det här existerar. För att det inte finns i uppdragsloggen. Så tips till er. För jag kan tänka mig att det finns många andra som gjort samma sak som jag. Bara glömt bort där. För att jag har också gjort det här på flera konton förstås. Och då blir det också svårare för mig att komma ihåg det här. Men friend reminder, kom ihåg att det finns ju saker på Sydhoven även fast det inte syns i uppdragsloggen. Så kolla anslagstavlan om det är så att ni inte redan gjort det. Jag har min dösnygga häst Silvala med mig. Jag älskar hästen så mycket och är så glad att ha henne i mitt stall. Och vi ska prata med Hugh så att vi kan sätta igång med lite saker. Och ignorera att hästen är lite resten. Jag har varit bortrest och glömt bort att köpa stallhjälp. Nu bör antibiotikan som vi har gett fölet ha verkat. Jag minns inte vad vi gjorde sist. Det var jättelänge sedan vi gjorde det här. Men nu ska vi vandra över till fölet Balder. Och vi får springa över för han mår inte så bra. Så vad säger vi om det här nu då? Han går in i chocktillstånd. Det är ingen bakterieinfektion det här som vi tror. Han har ju varit väldigt sjuk för att vi tror han har ätit någonting. Eller kanske man inte kom fram till. Jag minns förlåt. Nej, jag minns inte vad vi gjort förut. Det var så otroligt länge sedan vi gjorde det här. Ja, det här kom fram till det. Alltså först trodde vi att det var en bakterieinfektion. Men det kan vara ett nervgift istället. För det kanske att mamman äter en giftig växt. Och sen så har den här lilla fått i sig av hennes mjölk. Och så kan han bli sjuk. Så vi ska iväg till dit där vi hittade fölet. Och så ska vi se ifall vi hittar någonting där. Och han ringer runt till olika människor för att se om han kan hitta någon som kanske kan lite mer om sånt här. Vi kommer såg upp till level 20 nu också. Vi får 50 XP gjort klart uppdraget. Och vi ser här nere på kartan att det var nära sten vet jag, i alla fall. Alltså, musiken i uppdragen är fortfarande... Jag tycker nog att den här musiken är det bästa i hela spelet. Jag var inte där... Visst, jag tyckte om Sydhovens musik förut, så jag liksom tröttnade igen på den. Men den nya versionen av Sydhovens musik som kom med uppdragen är helt sanslös. Jag älskar så mycket. Här har vi då en växt. Som ser ganska giftig ut, får man säga. Misstänkt blomma, tror vi. Jag vet inte vad det är för någonting, alltså. Så vi springer tillbaka hem igen. Alltså, den här hästen är så fin. Jag älskar den. Den här färgen är helt makalös. Jag har inte haft chans att rida runt på den sedan jag spelade in videon där jag köpte den. Så jag är väldigt glad över att ha min vackra Silvalai. Skutt! Så kan vi vara lite smidiga och skutta av och prata med you. Så vi hittar den. Och hans expert behöver vara här typ när som helst. Jag har gått upp i level! Och här är just här kommer Kima i full kareta. Och det är med att Kima är ju en skogstokig chaufför. Jag undrar hur hon körde hit ifall hon... Alltså så fort som Kima kör kan hon säkert ha kört på vattnet över Mistfall hit. Men det mer troligt är väl att hon åkte runt hela vägen och kom via bron här borta om hon tog färjan. Vi misstänker alltså att Balder har intagit ett nervgift. Och vi har hittat en misstänkt blomma. Och eftersom Violet har stenkoll på natur och allt vad som hör till så kanske hon kan se vad det är för blomma ifall det är så att den är giftig. Så hon kikar. Och helt rätt, den här blomman kallas för jaspergräs. Och vanligtvis växer den bara i Gyllenåsarnas dal där det är ganska torrt. Men nu har den spridits till Sydhoven och det måste vi stoppa upp. Och här blir det fel, det är Violet som ska säga det här. Och tydligen påstår Alonso att någon har sett Bigfoot vid klippgångssnåren, så nu vill Kima åka hem igen. Så ja, Violet får dra iväg igen. Och
titta, level 20, det tog bara typ vadå, 5 år. Men sen också, jag har bara spelat då jag har gjort de här videorna. Så det är många som säger att åh, jag kommer så himla långt, inte du, jag spelar så mycket kortare tid än dig. Ja, men jag har ju också spelat in allt det någon som spelat på det här kontot på video, vilket bidrar lite grann till att det går lite segare eftersom jag bara släpper en video i veckan just nu. Nu har vi en diagnos på hästen och vi kan börja behandla. Och det är faktiskt nu som ju bestämmer att han ska heta Balder, och jag har ju sagt namn hela tiden för att jag är rätt säker på att jag nämnde det sist vi hade de här uppdragen. Och jag vet inte vad jag skulle kalla hästen för annars. Så nu är uppgiftstavlan uppdaterad med nya behandlingar. Vi ska gå och kika på det. Ska vi... Silvalle får stanna där faktiskt. Säger vi. Jag är med hunden istället. För det är den här tavlan som inte dyker upp överhuvudtaget i uppdragsloggen. Nu glittrar det i tavlan så man ser tydligt att någonting händer där. Men om vi tittar här på dagliga uppdrag till exempel, så har vi ju liksom ingenting här som har med den här downloadet att göra. Vilket förstås gör att det blir väldigt luddigt. De här är jag klar med, va? Det måste ju vara en bugg. Och systrar står det ingenting om heller. Och tillgängliga ligger inte till där det heller. Så, ja. Motgift. Vi ska ge ett motgift till Balder. Springer vi bara tillbaka hit. Exakt vad vi fick motgifter ifrån vågar jag inte uttala mig om, det har jag inte en aning om. Säkert så här svarta marknaden, konstig dealer som hänger i en massa skrokarna. Och Jurgstarksman också, så han bär i varje fall in i den här skötselstationen. Och nu ska jag ta för ett temperatur där uppe. Vi... Kom Silvala, du får följa med ändå, det går för långsamt att gå överallt. Kan jag hoppa över grinden, det kommer att öppna sig själv. Vi hoppar. Så, då tar vi tempen. Och vatten. Nu, man ser ju ingenting här på som dyker upp, men jag föredrar absolut de här små grejerna för att det gör att man, det är ingenting som tar upp allting här fram då istället som mycket annat gör. Jag tycker inte om de här små laddningsbarna till exempel, för de är bara i vägen när man ska göra grejer. Man ska ju tvätta föret och så får vi springa långt. Det tycker jag är lite surt med det området faktiskt, att det är så otroligt vackert, jag älskar att vara här. Men det är så långt emellan alla stationer, så är det fram och tillbaka, det tycker jag är lite dumt. Men alltså, allt här nere är ju så sjukt vackert. Och när man kommer fram så kommer ju djur komma traskandes med Fölis. Så vi tvättar. Det här är gulligt. Jag skulle bara vilja bli av med de här små barerna som dyker upp i vägen, för att de är ju hemskt onödiga kan jag tycka. Nu ska vi mata Föle vid vårdstationen, så ska vi tillbaka igen till samma ställe där vi var för 30 sekunder sedan. Det är det jag menar med att det är lite onödigt sådär. Det hade varit bättre ifall allting var uppradat bredvid varandra, för det skulle vara lite rimligare. Silvalla står och väntar. Otroligt snygg häst där. Så då visste jag, nu var inte vatten, nu var det mat som gällde. Och det var dagliga uppgifter som vi hade. Och föret behöver fortfarande vård. Så sammanlagt jag sköt om hästen i 3 dagar. Jag märker liksom att det tog lång tid innan jag kom på det här att jag var tvungen att ta hand om fölet även utanför videorna. Så jag kommer behöva jobba i 4 dagar till innan jag kan fortsätta med att... Ja, fortsätta med uppdragen egentligen. Så jag måste alltså komma ihåg 4 gånger till att logga in och göra de här uppdragen, bara springa fram och tillbaka med vårdstationerna. Och det kommer jag glömma, det kan ni hoppa på sätta er på. Men det innebär att nästa video bör komma inom ungefär 2,5 år. Nej, ja.
Så om vi har tur kommer jag komma ihåg det här nu. Och så kommer det inte dröja ett år till nästa video, utan det kanske dröjer några veckor, någon månad. Vi får se lite grann. Men då är vi i alla fall klara här nere. Vi har tagit hand om Balder. Vi har blivit mer polare med You. Vi har kommit ihåg att det här stället existerar, för att det här är ett så otroligt fint ställe. Jag längtar något enormt efter att få en utveckling på det här. Jag är lite ledsen över att det inte finns mer att göra utöver det här fölet, trots att det gått ett år här nere nu. För att det här är en sån otrolig plats, och jag tror att alla tyckte väldigt mycket om de här uppdragen också. Men det var det för den här gången. I nästa veckas video kommer vi återgå till huvuduppdrag. Och förhoppningsvis så ses vi då.